34.03, vilken integral beskriver det färgade området i färgen, är figuren. Ser vi A där, ser ni att det här är 0 och det här är 2. Så vår undre är 0 och där övre är 2. Sen vi har den, så har vi x, integranden, x plus 1 och den dx. Därför vi har x där. Okej, b har vi från 2 till 5, så jag skriver från 2 till 5. Sen har vi roten ur x dx.